välkommen till min YouTube-kanal. Idag ska vi prata om det här förklädet. Ja, ni som följer min Instagram har ju sett att jag har varit lite sisådär denna veckan. Så jag tänkte att vi kör en lite lättare video för att jag kunde ju inte ge upp utan det är klart jag måste lägga upp en video. Så jag tänkte att vi helt enkelt skulle köra en liten snabb kort video när jag dekorerar mitt förkläde till Alice. Det har blivit mycket Alice den senaste tiden, men jag gillar henne. Så då blir det så ibland. Så hoppas ni tycker om den här videon.
ett förkläde till min Alice Cosplay. Och en ficka med symbolen åt rätt håll också. Hoppas att ni har tyckt om den här videon. Gilla den i så fall. Och dela den gärna med era vänner. Vill ni se mer utav mig så prenumerera jättegärna på denna kanalen. Och följ mig gärna på Instagram. Där heter jag också Cosplay. Och är det någonting ni funderar på så lämna jättegärna en kommentar här nedanför. Eller om ni har förslag på vad ni vill se i nästa video. Så hoppas att vi ses då, så får ni ha det så bra tills dess. Hej då!